1161. Max tjänar 0,75 kronor för varje lott han lyckas sälja åt sin idrottsförening. Hur mycket tjänar han om han säljer 100 lotter? Så per styck är det 0,85 kronor. Så A, 10 stycken sådana. Multiplicerar med 0,75. Då har vi flyttat kommatecken till höger, så har vi 7,5 kronor. B. Men det var 100, var det? Förlåt. Jag ska ta bort den här. Allt. 100, var det? Inte 10. 100. Multiplicerar med 7. 0,75. Det är 2 gånger till höger, det är 75 kronor. 200 lotter. Så vi har 200. Multiplicerar med 0,75. Och det är samma sak som säga 100. Multiplicerar med 0,75. Multiplicerar med 2. Därför det är 200. Så har vi 75. Multiplicerar med 2. Då har vi 150 kronor. C. 300. Det är samma princip. Det är samma princip. Vi har 100. Det blir 0,75. Det blir 3. Så har vi 75. Det blir 3. Så 15, 21 plus 1, 22. 225 kronor.